Välkomna till Kajaktiv TV. Här är Prions Prolight Marlin. Den är 5,30 lång, så den får bra fart ut på öppen vattnet. Den är 58 cm bred, så det har bra stabilitet när det blir dålig väder och stor vågor för exempel. Prolight Marlin är byggd i termoplast. Ett material som är lätt, starkt och tåligare än glasfiber. Designen gör att kajaken passar både den som har behov av stort benutrymme och paddlaren med kortare överkropp. Den är kursstabil och tack vare skrovformen med de markerade slagen är den ovanligt lättmanövrerad. Sittkomforten är riktigt bra. Justerbart ryggstöd. Värdering för knäna och på den löstagbara sitsen. Packluckorna med den större på aktre däck är täta tack vare neoprenlocket som håller grejerna torra. En liten extra lucka på fördäck för det nödvändigaste. Det här är en kajak som fungerar lika bra på dagsturen som på den långa expeditionen. Ha det gott. Hej då.